Are we spell it in? Okay, we brought our own tall first. Det finns olika tal som vi använder i vardagen. Den första som vi har använt heter naturliga tal. Dessa tal från 1, 2, 3 och mer. Jag ska bara stänga dörren. Okay. Så naturliga tal när vi börjar, naturliga betyder att det kommer naturligt. När vi börjar räkna så har vi börjat att räkna från 1, inte från 0. Okay. Så okay. Det heter naturliga tal. Okay. Det nästa heter det heltal. Okay. Heltal det vi har från negativa. Alla negativa och ej. Alla positiva. Nej. Okej, då heter de heltal. Okej. Och sen vi har också vi har också som heter rationella tal. Det här rationella tal inklusive naturliga tal. Det ingår naturliga tal där. Ingår heltal. Rocktal. Eller jag ska använda ett annat ord för det, därför att det är den som de har använt i boken. Tal i blockform. Och sen vi har tal i decimal form. Som är har slut, kan jag säga har slut till exempel. Det finns såna tal som det är jättemånga decimaltal, miljoner av decimaltal. Det finns ingen slut. Då heter de inte rationella tal. Då heter de irrationella tal. Okay. Dessa irrationella tal till exempel. Till exempel, ni vet redan den här. Vad är det? Kommer ni ihåg, vad är det? Vilken? Den här talet. Ja, det är ungefär 3,14. 16. Och sen jättemånga där, miljoner tal. Okej? Okay? Så om det är oändligt, om decimalen är oändligt, då är det irrationella tal. Om det är decimalen är ändligt, till exempel 0,5, det är ju en halv, som ni vet redan. Där är ju i block form, det är i decimal form. Så det är ändligt. Men om man kan inte göra det, och det blir oändligt, då är det irrationella tal. Det finns finess där också. Till exempel en tredjedel är fortfarande rationella tal. Men jag kommer att förklara det så småningom. Okay. Till exempel roten ur 2. Det är ungefär 1,14. Nej, 1,41. Och oändligt också. Det är de som heter irrationella tal. Okay. Och allt dessa. Om jag skulle ha en paraply på allt dessa, då heter allt dessa heter reella tal. Okej. Okay.
om jag skulle säga så här, här minsta är det naturliga tal och sen kommer det lite större som heter heltal. Det heter zeta, zeta på beteckningen. Och sen det kommer lite större till rationella tal. Och på sidan om där är det irrationella tal. Och hela den här heter reella tal. Reella tal, okej. Okay. Så allting som vi vet just nu i den här nivån handlar om bara om reella tal. Vill ni läsa lite senare, mer matte senare, så kommer ni att få veta andra tal, men inte just nu. Det är bara reella tal. Okej. Okay. Det finns som heter räknesättet. Vi har ju fyra räknesätt. Kan ni nämna dem, om ni kommer ihåg dem? Vad använder vi för att räkna? Minus. Okej, okay. Vi har... Ja, jag använder de som är... först använder jag den som är matematiska begreppet. Och sen kan jag skriva den vardagliga. Så vi har addition. Addition. Subtraktion. Okay. Vi har subtraktion. Division. Och sen vi har multiplikation. Och sen vi har division. Vi har bara fyra. Det är den som vi kommer att använda. Vi kommer inte använda något annat. Vi kommer att använda kanske ruten ur, men det är en liten del av kursen. Men den som vi kommer att använda är mest är ju addition, subtraktion, förlåt, det ska vara koder, subtraktion, multiplikation, division. Okej, okay, vilka ord som förknippas med addition? Här är det plus, använder vi den där beteckningen, då har vi ordet plus, använder vi mer. Kan ni tänka ordet, ord som man kan förknippa med addition, förutom plus? Positiv? Ja, inte riktigt. Den här ordet, addera. Addera, okej. Ja, om vi ska addera ett tal och ett tal till. Det finns också det här ordet som heter summa. Så summa har ingenting att göra med subtraktion, multiplikation och division. Det bara när ni ser summa, så det handlar bara om addition. Är ni med? Ja. Vad bra. Okej, okay, vi har också som heter dessa. Använder ni hela tiden? Högre än, okej. Okay. Högre än, större än. Alla dessa med lite någonting att göra med större än eller dyrare än. Om vi pratar om pengar så pratar vi om addition hela tiden. Okej. Okay. Subtraktion, vi använder den här beteckningen. Minus, ja. Minus. Använder vi i vardagen. Minus. Finns det mer ord som ni kan? Som ni kan förknippas med subtraktion? Mindre än. Mindre än. Jättebra. Mer? Jag kan inte mer. Du kan inte mer, okej? Okay. Några i gruppen? Yngre än, kanske om det handlar ålder.
Ja, om det handlar om ålder, yngre än. Och så skriver jag att jag är äldre än då. Ja. Minska. Okej, jag skriver på sidan här minska. Vi använder inte ofta den här när vi räknar. Minska med. Ah, jo. Jo, kanske det. Jo, jo. Särskilt i procent sen. Ja, det är bra. Okej, mer? Det här är riktig termen. Subtrahera, det är matematisk term. Och sen vi har det kallas differensen. Differens. Jätteviktig differens. Det ska vara S. N. Differens. Och den som vi kallar skillnaden. Okej. Så när vi adderar, använder addition, så använder vi term, heter den, plus term, är lika med summa. Hänger ni med? Ja. Bra. Och i subtraktion, vi har term, subtraherar med term, är lika med difference. Okej, så ser ni där att summan bara för addition och differens är bara för subtraktion. Frågor? Naturligtvis, det finns jättemånga här till. Motsatsen till högre än är kortare än. Motsatsen till större än, vi har redan där mindre än. Större än, mindre än också, heter det. Okej, vi tittar på multiplikation nu. Vilka ord tänker ni? Kan ni faktor. Tror ni att vi använder olika. I Sverige använder vi den här punkten lite högre i mitten. De andra länder använder de x. Så. Gånger. Ja, precis. Ja, gånger. Det finns också som använder den här asterisk. Särskilt när ni skriver på data så använder man asterisk istället. Okej, så vi har gånger. Faktor. Bra. Va? Faktor. Faktor. Ah, inte riktigt än. Ingenting att göra. Senare kan du se varför. Vi kommer att använda faktor, men har ingenting att göra med jag ska förklara sen om faktor. Vi använder multiplicera. Multiplicera. Bra. Och jag hörde dubbel där. Dubbel. Trippel också. Ja. Och jag skriver där. Dubbel, trippel, fyra gånger, fem gånger och sånt. Okej. Mer. Vad heter svaret då? Produkt. Precis. Då är det produkt vi pratar om. Och nu kommer den som du sa. Det ska vara faktor. Ja. Multiplicerar med faktor. Exakt. Då är lika med produkt. Okej. Ja. Nu ska vi till division. Och det beror på vilket land kommer ni ifrån, så ni har olika. I Sverige använder vi den här, vi använder den här, vi använder den här. I andra länder använder de den här, eller den där. Det beror på. Okay? De är likadana allihopa egentligen. Jag använder den sista mest. Ja, det är upp till er. Vad använder ni? Vilket land kommer ni ifrån? Okay? Jag kan alla dessa. Så använder ni vilket som, så jag förstår vad ni använder. Så
Så jag ska inte begränsa mig med bara det svenska. Ni kan göra på syriska eller persiska, det spelar ingen roll. Okej? Då är det ord som förknippas med division är? Täljare och nämnare. Ja, det är bra. Täljare och nämnare. Vad är täljare nu då? Täljare, den är... Där uppe. Så du har täljare där. Och nämnare där. Nämnare där nere. Lägga med kvot. Ja, precis. Kvot heter i svaret. Mer. Delat med. Delat med, ja. Finns det mer? Va? Finns det mer? Inget mer. Eller ibland använder man delat på. Jag vet inte vilket är rätt. Vilken av dem är rätt. Lika med kvot här. Okej. Okay. Nu slutar vi snart. Så jag måste skynda mig lite. Senare. Du kommer att få se det. Eller du kan titta på Viklas och jag spelar in. Så jag hoppas att det kommer. Okej. Nu ska vi multiplicera istället. Tera med 10, 100 och 1000. Så om jag skulle ha 5 multiplicera med 10, vad blir det? 50. Jättebra. 2,5 gånger 10. Det blir 25. Det blir 25. Vad gör det ni? Ta bort noll, kommen med noll. Kommen. Ja, vi flyttar, om det är ett där, vi flyttar kommatecken. Till höger. Till höger en gång. Om det är 3 nollor. Flytta 3 gånger. 3 gånger. Vad blir det då? 1, 2, 3. 250. Jättebra. Okej. Okay. Så om det finns inget mer där, så det måste vara? 1-0. Jättebra. Jag tror den här klarar ni redan. Vi ska titta på multiplicera med stora och små tal. Jag repeterar det här nästa gång. Jag går igenom bara för de som stora, som vill jobba redan. Små tal. Men jag repeterar det här nästa gång. Okej, till exempel 0,2 multiplicerar med 0,6. Vad blir det? 0,12. Ja, precis. Okej. Vad, hur tänker man då? Man räknar som det är. 2 multiplicerar med 6. Då är det 12 som jag har skrivit här nu. Så man tänker att ni ska titta på hur många decimaler vi har. Vi har en decimal här och vi har en till decimal där, så vi har 2 decimaler. Så svaret måste ha också 2 decimaler. Okej. Okay. 1,2 multiplicerar med 2. Du vet. 2 gånger 4. 2,4 kanske du tänker? Ja. Ja, inte gånger. 2,4. Okej, ni måste säga den här komma. Vi pratar om decimal. Så 12 multiplicerat med 2 är 24 egentligen. Så jag skriver 24 först. Därför 12 gånger 4 är 24. Och sen ser jag att det finns en decimal där. Det är 2,4.
Okay. Yes. Okay. Barat. Decimeter. Flytta 3 decimeter. Decimaler menar du? Ja, ja. Ja. Så det blir 530. Jättebra. Mm. So vi har 4 gånger 6 är 24. 24. Okej, okay. Och sen vi har 3 nollor, så sätter man 3 nollor. Så 24 000. Okej? Vi tittar. Vi har 4 gånger 5 är 20. 20. Jättebra. Och sen vi har, hur många decimaler har vi? 1, 2, 3. Så vi måste ha 3 decimaler. Jättebra. Vem var det som sa det? 0,020. Okej. Okay. Så. Vad ni kan göra är att ni ska titta på sidan 10. Sidan 10 till och med till och med imorgon. 10 till 12. Okay, sidan 10 till 12. Uppgifterna 1 till 39. Det är den som ni ska göra till och med imorgon. Okej? Okay? Så ses vi imorgon. Ha det bra nu. Okej. Hej då. Hej då. Kan du säga, hallå? Kan du säga vad uppgifterna? Yeah. En gång till. Ja, uppgifterna. Ja, det står här. Ser du min skärm? Ja, okej. Okay. Ja, i skärmen står där. Sidan 10 till 12. Uppgifterna är till 39. Okej, okay, okay. Boken finns i den som ni har laddat ner. Men kom ihåg att köpa boken så snart som möjligt. Därför att jag kommer inte att ladda upp kapitel 2. Bara kapitel 1. Så kapitel 2, okay. Alla måste ha boken. Okej. Okay. Okej, okay. Yes. Det är bra. Tack för lektion. Hej då. Yes. Hej då. Tack. Hej då. Hej då. Mm.